Vid inrikesministeriet börjar behandlingen av ansökningarna genast när ansökningstiden har gått ut. Alla ansökningar som inkommit inom tidsfristen behandlas. Tidsfristerna meddelas i samband med ansökan. En teknisk kontroll görs av alla ansökningar som inkommit inom tidsfristen. Detta innebär att man kontrollerar att de allmänna urvalskriterierna uppfylls. Utifrån ansökningarna kontrollerar man också att sökanden inte har fått någon annan EU-finansiering för projektet och att ansökan fylls i på antingen finska eller svenska. Till ansökan fogas finansieringsförbindelser från alla samfinansiärer i projektet. Privata instanser ska dessutom foga sökandeorganisationens två senaste bokslut till ansökan. Om en pappersblanket används ska ansökan undertecknas och som bilaga till denna sänds en handling som styrker firmateckningsrätten. Alla sökande meddelas skriftligen om ansökan godkänns för vidare behandling. Inom ansökningstiden kan inrikesministeriet begära en komplettering av de allmänna urvalskriterierna i de inkomna ansökningarna. Eventuella kompletteringar ska sändas inom den angivna tidsfristen. När ansökan har lämnats kan inga andra delar av denna kompletteras. Samtliga projekt som godkänts för vidare behandling bedöms vid inrikesministeriet bedöms ansökningarna enligt ett enhetligt poängsättningssystem. Ansökningarna bedöms enligt åtta grunder för beviljande. Dessa omfattar exempelvis projektets nödvändighet och komplementaritet, projektets kostnadseffektivitet och kostnadernas stödberättigande samt sökandens ekonomiska och övriga förutsättningar att genomföra projektet enligt projektplanen. På ansökningarna kan utlåtanden inhämtas även från andra myndigheter och sakkunniga. Efter bedömningen ordnar man vid inrikesministeriet ansökningarna enligt urvalsgrunderna och föreslår för vilka projekt den tillgängliga finansieringen ska allokeras. Fondens uppföljningskommitté behandlar förslagen och ger ett utlåtande gällande finansieringen av projektet eller verksamheten. När ansökan har behandlats av uppföljningskommittén fattar man vid Inrikesministeriet ett beslut om beviljande av stöd. I fråga om det projekt som väljs för finansiering kan Inrikesministeriet begära att sökanden modifierar projektplanen och budgeten. Ett stödbeslut utarbetas när ansökan efter eventuella ändringar i sin helhet svarar mot förutsättningarna för att bevilja stödet. Då det gäller ansökningar som inte beviljas stöd meddelas ett negativt stödbeslut av Inrikesministeriet. I ett beslut om avslag preciseras orsakerna till avslaget. Sökanden har i enlighet med förvaltningslagen rätt att söka en rättelse i beslutet. Behandlingen av projektet tar cirka fyra månader från den tidpunkt då ansökan tas emot fram till att ett stödbeslut meddelas. I samband med ansökan meddelas en närmare tidtabell för behandlingen av ansökningarna. Mer information finns på adressen www.eusa-rahastot.fi.